Det har varit mycket Sverigedemokraterna de senaste två veckorna. Det har handlat om partiets budgetbeslut vilket utlöste regeringskrisen, men också om partisekreteraren Björn Söders uttalande i DN som ifrågasätter om judar och samer är svenskar. Idag inleds den judiska högtiden Chanukka, en viktig familjehögtid för Daisy Balkin, men Söders uttalande skaver. Alltså först blev jag ju bestört. Samtidigt så blev jag inte speciellt förvånad, för det här har stått i partiprogrammet hela tiden. Men nu faller fernissan av vecka efter vecka. Nu är jag mest arg. Men i opinionen går Sverigedemokraterna som tåget. De ökar med 3,7 procentenheter till 16 all-time high i Novus väljarbarometer. Men även stödet för Socialdemokraterna stärks. En uppgång med 3,4 och man ligger över valresultatet. Det känns ju alltid bra när det går framåt, så är det ju. Det är en mätning av dagens läge och jag tror att det beror på att väljarna uppskattar att Stefan Löfven som statsminister tar ansvar för Sverige i en väldigt besvärlig tid. Sämre går det för regeringspartnern Miljöpartiet som backar med 1,9 till 6. Samtliga borgerliga partier går tillbaka, KD och Folkpartiet nära 4%. Förändringarna för SD, S och MP är statistiskt säkerställda. Det gäller även alliansens totala nedgång när man tittar på de traditionella blocken. Gapet uppe i 4,8. SD är fortsatt vågmästare. Alliansen som helhet backar stort. Hur ser du på det? Ja, de här mätningarna har ju varierat ganska mycket nu. Några mätningar har gått upp, några mätningar ner. Det är ett osäkert läge i opinionen som jag tror har skapats av den här misslyckandet från regeringsställningen, och det i sig skapar en oro inför framtiden, och vi har ett osäkert opinionsläge. Hela Novus mätning är gjord efter det att statsminister Stefan Löfven aviserat att han tänker utlysa nyval. Och Sverigedemokraterna är nu större, i vart fall i opinionen, än vad Centern, Folkpartiet och Kristdemokraterna är tillsammans. Helt fantastiskt. Vi har ju sett ett antal undersökningar senaste tiden som visar på att Sverigedemokraterna går uppåt i opinionen. Det är klart att det är oerhört glädjande. Sverigedemokraterna får 16% i en ny mätning från Novus. Hur ser du på det? 16%? Ja, det skrämmer mig. De kanske borde gå in och titta på deras partipolitik. Dramatiska förändringar i opinionen, Helena. Vad beror de här på? Ja, Socialdemokraterna växer nu på bekostnad av Miljöpartiet och Vänsterpartiet, och detta speglar debatten som har varit kring vinster i välfärden, Bromma flygplats, Förbifart Stockholm, där många anser att de små partierna har fått ett alldeles för stort inflytande. Man kan också tänka sig att Feministiskt initiativ tappar en del till Socialdemokraterna av rent taktiska skäl. Tappet för Moderaterna lär ha en koppling till osäkerheten kring partiledarskapet, men den stora skrällen är ju här Sverigedemokraternas framfart. Detta bekräftar deras egen tes att de inte skulle förlora på att fälla regeringens budget. Mm. Hur kommer de andra partierna reagera på SDs framgångar i den här mätningen? Ja, hittills har ju i alla fall regeringspartierna valt att gå till stenhård attack mot Sverigedemokraterna med anklagelser om nyfascism och också hård kritik för de uttalanden som nämndes i inslaget tidigare, medan allianspartierna har hållit en något lägre profil. Inget av de sju andra partierna har ju velat tillmötesgå kraven på att försöka minska antalet flyktingar som kommer till Sverige, utan man har helt fokuserat på integration, viljan att försöka få fram fler jobb till nyanlända, även om det har varit väldigt tunt med förslag på det området hittills.